har som sagt hänt lite sedan det här visades. Delvis släpper vi Challenge Compass här. Nu heter vi Student Competitions. Jävligt så här generiskt, och det är precis vad det är, och det blir mycket lättare att hitta oss och så vidare. Och sen dess så blev det inte en kinesisk firma som utvecklade hela vår plattform, utan det anställde Fabrik 618 som också är här idag, som är typ de bästa i Sverige på det de gör just nu. Och har egentligen bara satt igång sajten för 2 veckor sedan. Så vi fortsatte jobba efter att Mats gick in i december, alltså i januari satte igång på allvar. Haft ett sjukt tempo fram till, som sagt 2 veckor sedan, där vi egentligen smyglanserade sajten. Och egentligen så är det officiella dagen blir ungefär idag. På måndag sätter vi igång på allvar egentligen. Men det har hänt lite sedan dess. Ni vet redan vad produkten handlar om, men vi kanske kan visa lite mer om vad som har hänt sedan dess då. Det här är den produkten vi presenterar idag. Och det är lätt att hitta oss, och det vi gör då är egentligen precis som vi förklarar i Darkness, att vi kanske inte behöver dra det igen. Det finns tusentals tävlingar där ute, vi har bestämt oss för att samla dem. Det är som Mats kallade det på första styrelsemötet, en kamouflerad form av rekrytering, vilket är det är, för att då luktar det mycket mer pengar också att investera. Ifall det är rekrytering så är det alltid gröna skogar direkt. Och det kommer vi haka på snart, och vi har redan uppdrag för hösten här nu för att dra igång stora sådana här rekryteringstävlingar istället. Och det som är häftigt med det här är att det är fortfarande en oexploaterad marknad, men den är enorm. Både då för talanger och de här arbetsgivarna som finns där ute. Och på ett naturligt sätt så tilltalar vi de bästa utav de som är där ute. Man har ingen chans egentligen att vinna de här stora tävlingarna om man inte är ganska bra. Så det är egentligen en helt naturlig screeningprocess som gör att vi kommer ha en jäkla massa bra folk som besöker oss hela tiden. Och de som ska få dem att besöka oss här nu, det blev lite fel i presentationen. Det är jag. Gustav på Times Square här med Student Competition. Robban, Chu och Mats. Med Nanna då, som också sitter i styrelsen nu. Och det har bara varit igång i 2 veckor. Det här hände i december. Sen jobbade vi på det för 2 veckor sedan, lanserade vi. Vi har haft besökare från 168 länder än så länge. Och fördelaktigt för oss är att det är skitbilligt att annonsera på alla sökorden som vi använder, för att det är få som konkurrerar med oss egentligen. Så vi kan sno trafik från alla de som blir våra kunder sen i framtiden. Så 168 länder på 2 veckor, vilket gör att vi kommer nu mejla de här basstationerna på Arktis för att de ska gå in, så att vi får då pricka av då 192 inom den veckan. Det ser alldeles snyggt ut. USA säger 194, så får vi hitta de där 2 sista länderna. Vi vet inte vart de är. Sen, det växer med 300 medlemmar per dag, vilket faktiskt är sant. Det är coolt. Inkluderat Facebook och Renren i Kina och våra riktiga medlemmar som fyller i vilka skolor de går på, hur gamla de är, vilken utbildning och så vidare. 2001 Facebook-fans i morse. Förmodligen 2300 idag. Vi har 100 studentambassadörer runt om i världen som har fått, återigen, en sån här och en t-shirt eller några affischer att sätta upp.
Och framförallt att sprida det på alla de här sociala nätverken på plats, lokalt. Och där är resultatet klart egentligen. Och vi har haft pushat hårt arbete egentligen allihopa sen i december månad. Så man har kommit hem alldeles för sent till sin tjej, Emily, och varit hård sena nätter igen. Och inte minst Fabrik 608, som sagt, Marcus och Kristoffer som är här idag, som har gjort helt jävla grymt arbete med sidan också. Och inte att förglömma våra supertalanger som vi har rekryterat i Kina. Så vi har 6 stycken interns i Hongkong, Shanghai och Peking. Och vi har 3 stycken i Indien som sitter i Bangalore. Och nu blickar vi mot att rekrytera 2 stycken till i Pakistan. Så vårt mål är just att vara globala från start. Så ja, ni kan ju surra om det här ett tag och se ifall ni har förstått det. Ta bara av all öl och sprit som finns kvar.